Anh ơi. Tita. Tita. Bora. Ôi. Có gì đó. Xem vừa. Kom igen nu. Titta nu. Jag säger att jag gör. Ja. Fram är du inte. Ja. The strike, yeah? Ja. Hon kan ju få den då. Det är så nära. Ja. Ja.
Wow! Yeah. Yeah. Låten är vild. Men alltså vadå, hur ska jag göra det? Vet du vad Lukas sa? Nej, den missar den så. Var det svängde? Det är coolt. Yeah! Nästan! Yeah!